bra kort där. Snygga killar. Vilka låter de? Ta bara på snygga killar. Ja. Vilka är de? Vilka är snygga? Ja. Johan? Är han snygg? Nej, här har du. Den här är snygg. Jävlar. Åh, knäppa han nu. Skicka bilderna på oss. Åh, det är snyggt. Den här lilla. Kommer Jungle George. Ja. Det var svårt. Jungle George. Ja, men han är gullig. Han är så gullig. Ja, är det han heter? Är det inte, vad är den här lilla? Åh, det var Alexander. Åh, den här kan allting då. Åh, fråga. Och Micke Palmvik kan lite vi ja. Nej, jag tittar Nila. Komma. Visst är han frän? Tabba. Doggan, vi säger Doggan.